Hej på er, jag hoppas allt är bra med er. Idag ser jag tillbaka med en ny video och idag är det en collab tillsammans med Liz. Här har ni en bild på henne. Och vi har valt att skicka varsin bild till varandra. Och jag fick en bild på Melanie Martinez, den här. Fick jag till mig. Och jag ska alltså sminka mig så likt som möjligt Melanie Martinez. Men med en liten twist. Med fel hand. Jag brukar alltid sminka mig med höger. Så här, det här kommer bli en väldigt stor utmaning för mig. Att sminka mig med bara vänster. Men jag tycker att vi hoppar in i videon. Så sätter vi igång. Min bas har jag redan lagt. För annars skulle den här videon bli jättelång. Så jag tänkte att jag zoomar in er. Så börjar vi med ögonen. Som ni kanske såg på bilden så har hon väldigt många starka färger på sina ögonlock och bryn. Och jag tänkte att jag börjar med ögonbrynen. Och då kommer jag använda mig utav ett läppstift som bas. För jag har ingen sån knallrosa färg. Och det är ifrån Yerol Cosmetics i färgen All Doll Up. Så jag tar dem först på en snedskuren pensel och lägger mina bryn helt enkelt. Nu ska vi göra med det fel hand med. Det här blir spännande. Det känns bara konstigt att hålla i den här penseln eller borsten. Det känns jätte weird. Kör vi på andra. Det blir rosa brynen i alla fall. Något sånt med hennes är lite mörkare så jag kommer gå in med en färg från Makeup Geek som heter Carnival och den kommer jag lägga på ögonbrynen här. Den blir lite mörkare. Så, då var ögonbrynen klara. Och då går vi över till ögonen. Och hon har en ganska skarp rosa färg i grovlinjen. Och jag tänkte jag gör den först för jag måste gå in med ett läppstift. Så jag tar samma rosa läppstift som jag hade på ögonbrynen och lägger i grovlinjen. Det lättaste. Jag tycker bara det känns så himla konstigt att hålla själva borsten i vänster handen. Jag får en pirrande känsla i min arm, vilket känns lite konstigt. Så, och sen har hon som en mörk lila precis nedanför. Och då kommer jag gå in med en till färg från Makeup Geek som heter Mautau. Den lägger jag i precis under och lite på det rosa. Det här var inte lätt kan jag säga er. Och som ni ser på bilden här, jag kan lägga upp en till bild här, så har hon som en skimrig skugga mitt på ögonlocket. Och jag kommer använda mig utav en ögonskugga från Makeup Geek i färgen Daydreamer. Och det är deras Point Eyeshadow. Den lägger jag här i mitten. Nu kommer jag gå in med den mörkvila jag hade innan och ta lite mer i glowbrynen här.
något sånt. Kanske jag kan ta på lite mer rosa. Det gör vi här. En sån person. Och på bilden så har hon något vitt längs nedre fransraden och lite nedanför. Men jag har ingen vit kajal. Eller någon vit färg, så jag kommer använda mig utav en inlinerpenna från Isadora i färgen 56 Blond. Så jag lägger den här nedanför ögat. Nu måste jag ha spegeln lite närmare här. Jag lägger den lite nedanför ögat här. Även på vattenlinjen. Lägga på lite mascara och det här känns jätteobehagligt alltså. Lägga mascara med fel hand. Men vi försöker. Och jag börjar med mina övre fransar. Jag måste nog ha spegeln lite närmare här med. Så jag inte petar mig i ögat. Det var mycket mer obehagligt att göra på högre öga. Kanske bara om jag syns nu. Något sånt. Kändes jättekonstigt att lägga på mascara. Och som ni ser här så har jag mascara på till hela ögonlocket. Men det ska jag ta bort sen. Och nu ska vi gå över till läpparna. Och färgen jag kommer använda mig av till läpparna är en ögonskugga ifrån Makeup Geek. Och det är färgen Neptune. Den kommer jag ta och lägga över hela läpparna. Och jag har läppbalsam under för att få mer pigment. För jag har inget blått läppstift. Och jag har inget genomskinligt läppglans emot, så jag tar läppbalsam. Något sånt, och hennes är mycket ljusare, så jag kommer gå in med samma ögonskugga jag hade mitten på ögonlocket, lite lila, och dutta på. Det blev faktiskt lite coolt. Så. Och så här blev mitt resultat som Melanie Martinez. Jag tycker faktiskt att jag lyckades ganska bra, må jag säga. Läpparna, jag kommer inte ihåg om jag använde höger handen eller vänster när jag la den blåa skuggan. Jag glömde helt bort mig. Men resten utav allt har jag använt vänster hand, I promise. Men alltså, ja... Inte helt dömt, må jag säga. Gick ganska bra, men ja, lite kladd och lite obehagligt att använda vänsterhanden bara. Men jag kommer nog börja att använda båda händerna, för förut har jag bara använt höger, men ja. Helt okej. Och glöm nu inte gå in på Liz kanal. Jag länkar både hennes kanal och video i beskrivningen. Och kolla in vad jag skickar för bild till henne. Och hur hennes resultat blev. Och vill ni se fler sådana här videos. Där jag sminkar mig som kändisar. Eller liksom ska
efterlikna en bild. Gilla och kommentera videon, för då ska jag försöka göra det. För jag tyckte det var jättekul. Men då med rätt hand. Och glöm inte att prenumerera på min kanal och även Liss kanal för att inte missa några videos. Ha det bra, så ses vi snart igen. Hejdå!